Manna Island. Bulla. Skål! Ja, skål. Kunde inte tänderna flugit direkt. Hade jag fått det på film hade jag släppt arslet av det, Karlsson. Förlåt. Ja, ingen fara skit. Nej, vi filmar runt lite så här. Vi är på Manna Island. ja, Mana Island. Lagoon något. Jag vet inte, vi är med. Vi har Tur i alla fall. Vi har precis kommit upp ur ytan. Det har varit dyrt. Första gången på sen oktober. 16 oktober. 16 oktober var senast och idag är det den 25 februari. Vad tycker du då? So we were back to business. Nej, sugit i början, sen bara uppåt. Ja. Eufori i slutet. Ja. Karlsson. Ja, men jag tyckte det där lite faktiskt. Det var så här. Vi såg en typ världens största, nej inte världens största, stor turtle och 2 stycken white tip reef sharks samt en del annat. Vi var nere 45 minuter. Och då var vi ändå nere på 32 meter, så det är ganska duktigt att filma Karlsson. Vi får inte ens vara nere så långt egentligen. Men det var vi. Vi har 2 dagar kvar här på Manna Island. Och sen har vi 2 dagar i Nadi och sen åker vi vidare till Hawaii. Livet kunde vara sämre. Malin har visat hur jävla obehagligt fint det är idag. Vi är solbrända och liksom första gradens brännskada solbrända. Ja. Det känns gött. Ja, för vi har haft lite otur med vädret. Det är ju regnsäsong här nu. Ja. Men Så idag är det fan i mig inte regn. Våra första 3 dagar. Regn. Och nu bara levererar de med solsken från klockan... Vi gick upp Från klockan morgon till klockan kväll. Vi förstår att man har inte ens en klocka här på Nej. filmen. Vi vet inte ens vad klockan är nu. Jo, det vet jag. Har en klocka, men det är inte sånt man inte bryr sig om. nej, det är Fiji time. Till exempel frukost, lunch, middag serveras ju här i liksom betalt och klart. Tid, ja. Men man vet inte när det är. Och man får höra efter när de ropar. Så vet man nog äta. Frukost! Jag har min egen. Gissa vad jag fick äta till frukost idag. 2 sockrade munkar och en banana bread. Jag tar te till det. Vad är det som banan? Alltså kaka typ. Alltså sockerkaka. Sockerkaka. Style. Så jag äter efterrätt till frukost. Jättegott, men jag tyckte att det här känns fel. Man kunde ta på lite mer honung också om man ville. Om man tyckte att det var så sött. Men Malin har en teori här att därför de ser ut som de gör också. Ja, men jag tror det är som på Tonga Island. För där är det ju typ världens fetaste folk lever där. Jag såg en dokumentär om det. Och det är för att det är status att vara fet. Hur många 100 år man behöver gå tillbaka för att det var så i Sverige, det vet vi inte. Men det är så här fortfarande. Men jag gillar Fiji. Och männen är nere och rensar fisk i vattnet. Och barnen är där också, hjälper till lite och så här. Det är lite... Jämställdheten finns här. Eller vad är det? Ja, nej, men det är mer så här old style. Borsta tänderna gör de också i havet. Allt gör de i havet. Allt är kanske inte bra att göra i havet. Men det känns ändå som en så här, mys. På något sätt. Så här kan man ju öppna ett hostel någon gång i framtiden och vara in lite cash och ha lite semester typ jämt. Det skulle jag kunna tänka mig att göra faktiskt. Är det något mer vi vill tillägga? Jag vet inte om ni ser hur underbart vackert det är. Ni har det säkert jättefint hemma också. Det är inte det jag vill mena. Vi har det ganska bra. Ja, nu dör batteriet här. Så att vi får avsluta med lilla ungen. Och så vinkar vi, eller säger vi jag gör i Manna Island. Ja. Här borta är fint, jättefint. Åh, vad fint. Jag tror inte man hör så mycket när man zoomar. Alltså zoomar jag ut helt onödigt.
back to business. Vi säger adjö och hoppas att ni har det jättebra där hemma. Skål!